Nej, och flamethrower, nej! Ja, jävlar! Nej! Brön! Nej! Brön upp hela huset! Galen tant! Jag bränner! Var du en chilla alltså? Fan, kom, jag kommer bränner upp hela huset! Hej och välkomna till mig, Kiwi Power! Idag så spelar vi ett lite annorlunda spel tillsammans med UFO6M. Hallå! Vad ser du mig? Det gör du. Äcklig häxa! Ja, typ så. Du ser mig, eller hur? Ja, jag ser dig. Okej, okay. Det här spelet går ut på att jag är en liten insekt. Och sen så ska David då helt enkelt, alltså, försöka döda mig. Helt jag ska enkelt. Ta det med min jävla kvast! Men alltså, jag blir så störd på att den unga här uppe som håller på att köra med sin elgitarr. Ja, men vi kan ta sönder hans jävla, den här. Så. Så. Ska slå ungen! Jag men... Där är du ju. Nej, lägg av! Nej, det är tur att jag kan öppna dörrar som nyckelpiga. Alltså. Jag har customizat min egen lilla insekt. Här är en dörr som höll på att vifta lite. Det var det va? Har du varit här inne? Där, hör dig! Så gör du. Du flög ut här! Flugan! Flugan! Där är du! Du fan där inne! Jävlar, ah, ja, nej, men det är ingen. Kom en kvasten, Kimi! Nej! Släpp! Alltså, det var true fear där. Nej, men! Åh, du har röstat mig, va? Här har du en råttfälla jag kan gå in i. Jävlar. Nej, för jag skulle satt... Jag hade ju råttfälla, jag skulle satt den i någon hål istället. Nej, men du skulle väl aldrig slå din egen syster? Jo, det skulle jag! Nej! Det ser så dumt ut, du bara... Kolla! Vakna! Vilken ninja-ställning! Vakna! Nej, men då har väl jag gott om tid här. På 50 sekunder kan jag väl gå och göra mig. Höger, vänster, höger, vänster, höger, vänster. Nu har jag glasögon här någonstans. Nej! Och flamethrower, nej! Ja, jävlar! Nej! Brön! Nej! Brön upp hela huset! Galen tant! Jag bränner! Var du en chilla alltså? Nej, fan, kom, jag kommer bränner upp hela huset! Alltså, det är helt galen! Jag ser genom väggen också, ser dig! Jag bränner dig! Jag bränner dig, jävel! Nej! Nyckelpigen dog! Och du bara står borta, ascool dab mormor. Dab, ja! Ja, men då är det väl min tur att vara människa nu då? Yes! Vad tar jag för banan nu då? Office, Subway eller Classroom? Överraska mig. Okej, okay, jag skulle säga att det här spelet heter Slap the Fly, va? Mm-hmm. Ja, och det är typ så här, kostar 70 kronor, ni vet. Och jag ska vara människa nu. Och jag kan också vara tantglad. Eller sånt där. Och den där tycker jag om. Den är bra visserligen. Mm. Och då jag säger som du gjorde, för du har också, eller ska, släppa en video. Ja. Med det här, och det är så här, det rekommenderas. Det är söt! Jag vill titta på det. Jag vill visa tittarna hur det ser ut. Det är kanske väldigt svårt att se, men han har ett rått huvud på sin nyckelpiga. Han har customisat den själv. Och du är ihålig, det här är inte hälsosamt. Okej, okay, jag är så jävla långsam. Var är du? Där. Vad är det jävla spray? Där, men alltså... Jag vet inte om, jag tror man har oändligt med spray. Ja, det har man nog. Haxar du nu? Var? Nej, där, vänta. Där. Spray! Nej, släpp! Yeah. Nej! Vad är det där? Alltså. Hejdå! Hejdå, Kimi! Vi ses aldrig mer! Nu är vi fast här. Vad hände? Där borta. Ska vi visa tittarna att man kan haxa på den här banan? Ja, vart fan gjorde man det här, då? Här kom, jag ska visa. Jag listade ut det här. Vi spelar online, och som är den som gjorde det, så fattar jag att det är här bakom du går. Så om du går bakom här. Vad fan? Och sen så åker du ner liksom. Ja. Nej, nu åkte du igenom väggen. Va? Kan du åka igenom? Jo. Men jag kan också gå igenom här. Ser du mig? Vad ska man sen då? Ja, hit ska du sen. Jag är i vägen. Där. Och sen ska du åka upp där. Ah. Så kan du åka ut där. Så. Ah. Och så ska jag se det här genom fönstret. Det är jätteorättvist, det här måste de fixa liksom. Jag drar! Kiwi! Nu är det igen! Jag ser inte! Där! Släpp det fly! Släpp det fly! Men... Han bara, åh gud vad jobbigt. Alltså den här Frank är så jobbig att jobba med, alltså shit. Vad är det? Här, nu ska jag se här. Jag är här. Där. Jag hörde inte surra längre. Det är jätteirriterande. Jag går på marken. Men jag har bara 40 sekunder på mig. Jag hör hur du springer för fullt. Där nu. Där nu ser jag vart du är någonstans. Nej! Har du inte... Nej! Där, släpp! Yes, släpp!
Sitt där du. Nu kommer jag med min spray. Nu kommer jag med min spray. Vad är det? Kolla! Men alltså, jag blir så förvirrad av det här spelet alltså. Nej, nu måste jag ta upp någonting och kasta på dig. Nej, nej, sitta, sitta. Där. Nej! Oh, jag fick nej! Dig! Nej! Nice, så jävla träffsäker är jag. Fan också. Yeah. Man kan tydligen spela jättemånga på det här. Typ sex stycken. Sex stycken tror jag bara. Ja, det är ju för många säger jag bara. Så det kan vara en som jagar fem flugor. Jag tror att när man kommer upp i typ så här level 5 eller 6 eller någonting, då kan man vara en råtta. Ja. Men jag tycker att vi ska köra en specialgrej nu. En special yes. Game mode. Och det heter horror. Ja. Ta vi den. Och då kommer det innebära att den som är människa ska göra liksom en hinderbana av faror. Nej, men jag tycker att du kan göra en hinderbana. Mm. Så nu har David 70 sekunder ungefär. Ni ser längst ner. På sig att göra en hinderbana av faror till mig. Yes. Och meningen är ju att jag ska inte kunna komma igenom. Men det är jättelätt egentligen att göra så att alltså man gör så att inte man kan komma igenom hinderbanan egentligen. Mm. Men vi kanske kan vara lite realistiska om man säger så med varandra. Kanske ja, det får du se här. Ska vi se. Ja, vi ska sätta se. Ut superduperfäller här. Och så yxa. Nej, men du kan inte. Jag ser ju på Davids skärm han håller på med. Nej, men alltså nu går du helt wild. 10, det kommer inte 9, gå det här. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, så, nu ska vi se när du kommer in i spikrummet snart då. Oh yeah. Fluga. Fluga time. Där är du. Det är så här, David ser mig genom väggarna. Ja, precis. Det kommer få se sen, för jag ska också köra här. Okej, okay, nervös. Jag menar att det ska vara jätteläskigt. Oh, jag kan se genom väggen. Jag ser vad du har gjort genom väggen här. Jaså? Vi ser när du kommer in i rummet här då. Nej! Ah! Oj, var den i taket? Haja! Nej! Skönta. Oj, det var så illa. Okej, YOLO! Nej, det dog jag. Den där var jättesvår, jag skulle inte gjort. Eller i och för sig, det finns lite. Ja, jag tänkte, nu du höll på att spränga efter mig fick jag ju panik. Ja, jag ska inte spränga nu. Nu ska okay. spränga. Nej, det var ljuger. Om ni ser här, ni kommer få se sen när det är min tur att köra. Men jag kan ju hacka in väggen här. Så ser man på sidan att det är knappar där som David kan trycka på. Jaha. Så nu ska jag köra igenom här. Du kunde hacka dig jäkul. Ja. Oh, lyckas du? Japp, det gjorde jag. Ska vi se om de tar den här då? Så egentligen borde jag bara kunna. Ja. Nu kommer dynamit. Ja, så alltså, det här kan man inte göra så mycket åt. Här dör man ju egentligen direkt. Men varför fläktar det här? Man ska inte gå här. Jag vet inte. Du vill bara busa liksom. Ja. Nu kommer min bästa rum i slutet här. Mm-hmm, jag ser att det händer mycket här. Men alltså, vad är det här? Men är det en... Eld och skit. Alltså, vad är det? Jag hittar faktiskt lite ställe. Nej. Okej, nu. Så det är massa dynamiter. Hinner jag? Nej, men du skulle sett, du såg inte va? Nej, jag såg inte. Nej, jag åkte vid yxorna, men då åkte jag uppe vid träd. Ja, för jag är ju i slutet. Det som inte är vast, helt enkelt. Se om vi ser en liten fluga här. Jag provar igen då. Ja. Där, där. Nu lovar jag att inte spränga, nu ska du klara det utan. Nej men, lova att inte spränga, det är klart du kommer spränga. Nej, jag ska inte spränga. Du får göra som du vill. Okej! Okay! Okej. Okej. Okay. Spräng! Åh, det är så... nu! Åh, oh, du klarar det! Har du kommit längre än så här? Nej, nu är det klart! Yay, det var den vita flaggan! Congratulations! Och jag hade 14 sekunder! Alltså, shit. Det var inte dåligt ändå. Jag är stolt över David. Dab. Då är det min tur att vara människa. Och då tar jag, ja det spelar ingen roll vilken människa man tar. Och nu, så kom igen, då får du välja David. Jag tar geting. Ska du vara geting, inte spindel då? Nej, det var, jag tror det är svårt med spindeln. Ja, så nu ska jag scrolla fram grejer. Nu har du 73 sekunder här. Jag får inte titta på din skärm. Nej. Men så, en del grejer när man scrollar fram, de är liksom omsynliga, jätteirriterande. Det... Ja, jag märkte, alltså man har ju oändligt med grejer så det är bara egentligen att peta ut så mycket som man kan. Ja. Men det är ju lite orättvist så man kan försöka göra det lite rättvist i alla fall. lite rättvist sa du. Jag vill ta bort det, jag ångrar mig. Det är som när man bygger banor i Mario Maker, då vill man att man ska kunna klara dem. Man ska ju inte göra så här.
en vägg och så en massa tankar bara. Ja, men jag gjorde, jag var dum nu, var jag. Ja, men jag, det är lugnt, vi fixar det. Vi går igenom det här tillsammans, vi är samma båt. Okej. Så, och sen så gör vi lite. Ska ha någon, men alltså en del grejer som sagt är osynliga. De ska inte vara egentligen. Ja, just det. Jag har liksom bara, där nu. Vad sätter du ut nu då? Så. Jag ser, jag tittar inte på din skärm. Så. Ja, 16 sekunder. Nu 15, 14. Oj, du är spännande. Jag har ingen aning om vad som händer längre. Nej. Nu bara trycker ut massa grejer. 8. 5. 4. 3. Okej. 2. Jag visste inte vad jag gjorde i slutet. Nu är jag en gjutung här, ska vi fluga. Där, ja just det här man börjar. Okej. Ska vi vänta på det eller? Ja, där, så nu kör vi. Yes, okej. Tittig. Ser du mig här? Ja, förlåt, det var liksom inte meningen det här som kommer nu. Jag vill se vad som händer. Skåpligt, hur fan ska jag klara det här? Jag vet. Nu ska vi se. Kom igen David. Nej! Nej, ska vi starta om den här? Nej, jag ska klara det här. Det ska gå. Ja, för det går liksom inte. Du kan ju åka vid det svarta här. Med de svarta plupparna. Men du kan, jag tror det. Okej. Ja, en del man kommer, jo, men här kan man komma förbi. För du kan inte nudda trät, för då kan det bli... Jag klarar det! Nice! Jag känner mig så dum, gjorde jag. Här var det svårt! Här kommer det sprängas, känner jag! Oj, oj! Vad känner du då? Inne i rummet här. Jävlar vad spik! Det var det! Ja. Det snurre fnurr här! Snurre fnurr? Det kommer... Vad fan det är... Jag har bara kört, alltså. Jag fick ju panik här i slutet. Jävlar vad det är! Fy fan! Nej, du klarar det! Nej, nej, nej! Vad gör du? Tar du genom väggen här? Men alltså, döda det. Du dum. Ja, det var du. Klurade. Alltså, din var ändå svårare. Eller så är det jag som är sämre liksom. Nej, men jag hade no mercy. Du hade no mercy. Jag vill köra en gång. Jag tyckte du var duktig på att göra banan, så jag vill köra din bana. Ska jag ta en? Okej, jag gör en till då. Så. Det här blir bra. Det här blir svår. Kimmy power. Jaså. Upp till bevis. Alltså jag hatar gåljudet på människan. Ja. Det låter liksom som att du... Ja, vad är det som låter? Som att det är någonting som... Såhär, flapp. Ja, men spassar i... Som spassar fast liksom. Såhär, som det brukar låta i spel. Så när man spelar prop hunt eller någonting. Jag har kanske lite konstiga referenser, men ja. Jag tjuvkollar ibland på din skärm. Det är svårt att inte göra det. Det här blir svårt. Alltså det här spelet, det är liksom early access och så, eller hur? Ja, det är jätte early access. För jag tänkte såhär, de kanske är klara med det, så skiter de i resten liksom. Till exempel att man kan hacksa ut på en bana och sådär. Nej, men det är så det brukar gå till när Early Access. De får in en summa och sen går de till nästa spel bara. Ja, 3, 2, nej, är det slut? Vad fan, shit, nej! Åh, nej! Nu är jag flygig. Okay. Jag hör dig hela tiden, du är så jobbig! Jag är långt bort. Fan också, då hann jag inte hela vägen. Jag hann ganska långt i alla fall. Det var den, ja. Jag det. Nej, men shit! Det är svårt. Ja. Dödig geting. Vart är du? Jo, men jag har ganska långt. Där är du. Vänta, nu är det action. Kliar. Nej, nu. Det här är jobbigt, för här måste jag åka igenom. Nej, jag hörde en slaps. Får du börja om från början då? Ja, det får man göra. Jag gör allting från början. Men alltså, när jag tittade på den så... jag var ju liksom inte i närheten av den, kändes det inte som i alla fall. Nej. Där, okej. Okay. En jävla stor geting. Ja, I know. Men det är för att det ska bli lite rättvist. Jag tänker så att man är väl lite... jag tänker, det kändes som att man är lite OP när man var insekt. Mm. Här gick det ju bra. Så. Mm. Så, tänker jag. Här går ju. Fan är. Så. Nu, dörröppningen då. Det går ju liksom inte här. Nej! Det går inte! Jag har gjort dålig bana. Okej, jag försöker en gång till. Jag har en liten tanke här nu. Ja. Hur var det? Jag tror det var här uppe. Så. Det är svårast här i början, tror jag. Så. Ja, för du hann inte göra klart hela banan. Nej. Så. Så går vi ner här. Mm-hmm. Undrar om man trycker på F nu, då går ju jag. Just det. Det går inte, nej. Det går för långsamt, eller? Ja, jag tror det kommer gå för långsamt. Åh, shit, oh där, du klarade det! Ja, nu får jag verkligen inte. Men vad är det här?
Undra vad det här nu då? Det här har inte jag sett innan. Nej, jag har inte hittat dem först nu. Jag vet inte vad som händer om man går på dem. Jag vägrar gå på dem, jag lovar. Men här då, hur tänkte du här David? Det här blir bra. Det blir det. Det dödens snurr, kallar jag den. Hur gick det där snyggt till? Snyggt! Nu kommer det yxbanan här. Okej. Nej! Men det här då kanske slutar, kunde inte mer. Nu ska se här. Men lägg av. jag är pro alltså. Ja. Jag är getting pro. Nu tror jag inte har gjort något mer. Jasså? Ska se. Yay! Du klurar dig, Ulfsklung! En flagga, helt värdelös jävla flagga. Yay! 14 sekunder! 14 sekunder kvar! Igen! Team Power wins! Team Power for the win! Titta, nu har jag 5 så det kanske kan vara en råtta, vem vet? Men det orkar vi inte med. Tack så mycket för att du kolla. Ha det bra! Ha det bra! Hejdå! Hejdå! Vart är du? Jag vet inte. Hejdå! Hejdå! Vad fan då?